Han reagerar. Hon har ljud. Vi lägger på musik. Ja, Olivia. Peppa, peppa. Rid. Bra, Linda. Ja. Ja, bra byte. Ja, jättebra galet. Kom igen nu. Titta framåt. Bra. Ja. Nästa rider inte. Bra. Nu Peppa. Det här hållet gick ju bra förra gången. Bra. Ja. Ja, och så sista. Bra.